Hej och välkomna till Smash 24. Jag heter Raul och med mig idag har jag Rebecca och Jonathan. Ja, och nu är vi inne i en ny serie här på Smash. Så i 3 veckor nu ska vi prata om tro, hopp och kärlek. Och förra veckan pratade vi om en kille som heter Paulus. Och honom kan vi läsa om i Bibeln. Paulus skrev en text i Bibeln som sammanfattar det viktigaste med den kristna tron. Och det handlar om hur vi ska vara och leva tillsammans med varandra. Och det står i en bok i Bibeln som heter Första Korintsebrevet. Där står det mycket bra saker. Och i sista versen, på 13:e kapitlet, så står det så här. 3 saker kommer alltså alltid att vara viktiga. Att tro på Jesus, att hålla fast vid hoppet om vår slutliga räddning och att visa kärlek mot våra medmänniskor. Men det allra viktigaste är att vi visar kärlek. De här 3 symbolerna används ofta när man ska beskriva de här 3 orden i bilder. Tro, hopp och kärlek. Förra veckan pratade vi om tro. Den här veckan ska vi prata om hopp. En vanlig symbol som brukar användas för att beskriva hoppet är ett ankare. Och strax kommer vi förklara varför det är så. Men allra först, vad är hopp och vad betyder det? Och då menar vi inte de hopp som Jonathan gör med sin kropp här. Nej, exakt. För det hoppet vi kommer att prata om idag är det hoppet som ligger framför oss. Det vi inte kan se eller veta. Så hur var det nu med ankaret? Jo, precis som hoppet handlar om det vi inte kan se, så är det även med ankaret. Ankarets krokar fastnar i botten och håller fast båten på rätt ställe i havet, även fast vågorna vill driva båten åt ett annat håll. På så sätt ger ankaret en fast punkt djupt nere i vattnet. När man väl har slängt i ankaret och det sjunker mot botten så kan man inte se det längre. Man måste helt enkelt lita på att det håller och sätta sitt hopp till det. Paulus skriver om att vi ska påminna oss om vårt hopp och hålla fast vid det. Och då menar han att det är Jesus som är vårt hopp. Precis som ankaret är ett hopp för alla som sitter i båten, en fast punkt i det djupa havet, så vill Jesus vara vårt ankare. En fast punkt i vårt liv så att vi står stabilt. Ett liv med Jesus betyder att vi står stabilt även när det stormar omkring oss. Även när vi går igenom svårigheter och problem. I Bibeln kan vi läsa om en kvinna som var sjuk och hade problem med sin kropp. Hon hade hört om vad Jesus kunde göra och att han kunde bota sjuka. En dag bestämde hon sig att tro på det hon hade hört och sätta hoppet på Jesus. Jesus var egentligen på väg till Jairos hus eftersom att Jairos hade en dotter som var sjuk. Och Jairos och hans familj har vi berättat om lite förra veckan. Men på vägen hem till Jairos så hände detta. Där fanns en kvinna som hade lidit av blödningar i 12 år. Hon hade varit hos många läkare och fått utstå mycket. Det hade kostat henne allt hon ägde, men ingenting hade hjälpt. Snarare hade hon blivit sämre. Hon hade hört vad som berättades om Jesus och nu kom hon bakifrån i hopen och rörde vid hans mantel. För hon tänkte att om hon bara fick röra vid hans kläder skulle hon bli hjälpt. Och genast stannade blodflödet och hon kände i kroppen att hon var botad från sitt onda. När Jesus märkte att det hade gått ut kraft från honom vände han sig om i hopen och frågade: "Vem rörde vid mina kläder?" Lärjungarna sa: "Du ser väl hur folk tränger på, och ändå frågar du vem som har rört vid dig." Han såg sig omkring efter henne som hade gjort det. Kvinnan, som visste vad som hade hänt med henne, kom rädd och darrande fram och föll ner för honom och talade om hur det var. Han sa till henne: "Min dotter, din tro har hjälpt dig. Gå i frid. Du är botad från ditt onda." Den här kvinnan trodde på Jesus och hoppades på att han skulle förändra hennes liv och göra henne frisk. Det visste hon ju inte att han skulle göra, men hon valde att sätta sitt hopp på honom och att han kunde förändra hennes framtid. Kvinnan blev frisk när hon rörde vid Jesu kläder, men det var inte kläderna i sig som gjorde henne frisk. Jesus gjorde henne frisk. Hoppet handlar om vad Gud har lovat oss i framtiden. Vad är det då för löften vi har fått av Gud och vad är det han har lovat oss? Ingen av oss har blivit lovad ett problemfritt liv eller något sånt.
Men det vi kan ta fasta på är att Gud har lovat oss det här. Jesus är alltid med oss alla dagar. Jesus är alltid på vår sida. Gud ska aldrig svika eller överge oss. Gud ska ge oss en framtid och ett hopp. Ett evigt liv. Jesus har besegrat all ondska och död. Och en dag ska vi få leva tillsammans med honom i himlen. Vi kan inte se in i framtiden, men vi kan lita på att Gud har framtiden i sin hand. Det är vårt hopp. Ni vet, när man tar ett hopp i luften så litar man ju på att man kommer att landa rätt. Eller att hoppet kommer att ta oss hela vägen fram. Man kastar sig ut och släpper kontrollen och litar på att hoppet räcker hela vägen. Vårt största och viktigaste hopp är att vi får en dag bo med Gud i himlen. Hörrni, nu har det blivit dags för bibelordet igen. Häng med så gör vi det tillsammans. Tre saker kommer alltså alltid att vara viktiga. Att tro på Jesus, att hålla fast vid hoppet om vår slutliga räddning och att visa kärlek till våra medmänniskor. Men det allra viktigaste är att vi visar kärlek. Första Korintierbrevet 13:13. Wow, vilken fin utmaning, eller hur? Sitter du hemma och känner dig orolig över framtiden eller över morgondagen, så är det något vi kommer be extra för under den här veckan. Och så kommer vi be att allt det goda som Gud har för dig ska få landa i ditt hjärta. Gud vill ge oss en framtid och ett hopp. Gud vill ge dig en framtid och ett hopp. Varför då, kanske du undrar? Jo, för att han älskar dig över allt annat. Snart avslutar vi från oss idag. Men innan vi avslutar så kommer du få chansen av att dela med dig igen. Vi samlar ju in pengar till en ko som vi ska ge till en skola i Burundi. Ja, om du vill vara med så kan du swisha till det här numret. Har du någonting du vill att vi ska be för eller tacka för? Gå in på hejsmash.se och klicka på Vi ber. Skriv ner vad det är du vill att vi ska be för, så kommer vi be för det under veckan. Behöver din familj hjälp med något? Gå in på hejsmash.se och klicka på Vi hjälper. Nu säger vi hej då från oss idag. Och kom ihåg, låt Gud vara ditt hopp. Och kom ihåg att han håller dig i sin hand. Ha en välsignad vecka, så ses vi snart igen.